Marie Skogström, nu står vi här på årets kock 2014 på Arlas monter. Vad tror du att mattävlingar har för betydelse för gastronomivärlden? Men kvalitet kommer ju oftast fram på mattävlingar, så att, att lyfta fram kvaliteten ännu mer på bra mat, det är A och O givetvis. Så att varenda tävling som är liksom bra prestige i, som kockar vill ställa upp i, ger ju någonting för hela vår bransch. Härligt. Varför tror du att det är så få tjejer som har tagit sig till final historiskt? Jag vet inte, jag kan inte svara på det, men det finns väl en anledning till varför inte tjejerna är med. Vi skickar in bidrag, men vi kanske inte lagar den typen av mat som juryn som plockar ut bidragen vill ha. Det tror jag är en av anledningarna. Sen är vi ju färre som ställer upp och tävlar, men någon tjej borde ju vara med i finalen liksom. Det finns ju bra kvinnliga kockar där ute, så de borde ju ta sig hit någon gång. Kanske nästa år. Råvarorna i år, har du någon tanke kring det? Ingen aning. Vad är det du gör här idag i Arlas monter? Jag jobbar för Arla och kör Colab, och det är som en slags inspirationsutbildning mot större personalrestauranger och större företagsrestauranger. Vi handlar mycket om att ta tillvara på det man har i sitt egna skafferi, förädla och göra schyssta grejer till större sällskap. Härligt. Tack så jättemycket för den här intervjun. Tack.